ut och går. Kungsöskogarna. Jag hade en tanke på att jag skulle lyckas lokalisera var blixten har slagit ner. Och inte behövde jag gå så där fasligt långt så möts jag av det här. Och jag misstänker att jag hittar platsen där blixten slår ner. Brandkåren är tillkallad. Försökte göra en schysst beskrivning på vad det är. Hade inte koll på koordinaterna. Men de skulle eventuellt återkomma ifall att de inte lyckades hitta. Så, nu hoppas vi på att det håller sig någorlunda. Någorlunda på den här platsen, att det inte sprider sig, för det är inte särskilt långt för en eld att ta sig till närmsta bostadsområde. Men vi har det relativt vindstilla idag, så att den håller väl sig förhoppningsvis som en schysst korveld.